Så ska jag avsluta det här programmet med att minnas en person som gick bort i lördags och som lämnar ett stort tomrum efter sig. och Det är Sara Danius. Sara Danius som blev folkkär. och Det är inte så många tror jag, inom Svenska Akademien som har blivit det. men det blev hon och dessutom en symbol för att slåss och tro på kvinnors lika värde och Det kommer hon att lämna efter sig som ett stort arv. Jag eh, bjöd in henne flera gånger. Hon var här. Men när jag letade i arkivet så var det framförallt en intervju som jag vill visa er en bit ur. En Sara från 2014. Och där ser man också humor och mycket skratt. Titta på den här. En gång i tiden så skrev du någonstans att du själv ville bli husmor. <laughs> Vad var det för en historia? Ja, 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 eh, när jag var liten, när jag var tonåring, men så är det väl fortfarande idag. Så jag tyckte det var roligt practical jokes. Ja. Så att jag, jag kan ha varit 15-16 och Barnjournalen som på den tiden tyckte att man skulle skriva in och berätta om sina framtidsdrömmar. Mm. Så jag skrev ett långt och vältaligt brev om hur fantastisk jag var och att jag var så duktig i skolan och att jag hade femma i alla ämnen. Men min högsta dröm var att bli hemmafru. Mm. Jag vill inte ha en karriär. Så skickade jag det där brevet och glömde hela saken. Och Det var ju bara ett skämt alltihopa. Och Sen så ringde de från Barnjournalen från tv, ett halvår senare och sa Hejsan, vill inte du komma till vårt program och berätta om dina Framtid. framtidsdrömmar. Jag fick dra mig till minnes var det var. Och sa men jag skojade bara. Får jag komma ändå? Nej, sa de. Ja, och du blev kan man väl säga, väl ingen husmor direkt heller. Du och jag möttes för jättelänge sen. Jag var chefredaktör på en elevtidning. Faktiskt. Ja. Och du skickade in en insändare. Ja, fingerade insändare. Jag hittade på ja, just det. ämnen. Och ett ämne var att jag tyckte... Jag skrev en mycket arg insändare och att absolut omedelbart borde förbjuda tajta jeans. Just det. Att Det var ett oskick. Från estetisk synpunkt, jag var kanske 15, och, men även att unga flickor kunde få urinväxlinfektioner, det här borde man tänka på. Och då skrev jag annan artikel om det, jag är intervjuade en gynekolog som höll med helt och hållet och tyckte man skulle ha stora fladdrande trosor ja. och inga sådana ja. men, men det gjorde också att jag fick upp ögonen för dig och sen har jag blivit oerhört imponerad när du dök upp ganska snabbt efter det i Dagens Nyheters på kultursidorna där som som recensent och sen också som krönikör. Och där har du varit länge. och Det är ju också spännande hur du tog dig in där bland alla de stora och fick ett väldigt svårt uppdrag som du klarade galant så småningom. Mm. Och då var din, din lycka gjord där. Ja, det kan man väl säga. Ja. Du hade bevisat att du kunde det här. Ja, i alla fall att de tyckte de kunde pröva mig lite ja. till. Fast, jag, fast det här ja. blev också din bildningsresa, för du bestämde att du ville förkovrade det mm. ännu mer, och det ja. gjorde du verkligen. Mm, ja, precis. Att jag började, som, började skriva eh, recensioner, litteraturrecensioner. Mm. Jag var ganska ung och tyckte inte jag kunde tillräckligt. Och Det låter överdrivet ambitiöst, mm. och det var det väl också. Men, så att jag bestämde mig ganska snart för att jag ville studera mycket mer för att bli en bra kritiker. Mm. Och det gick så långt som att jag tillbringade tio år i USA och doktorerade. Mm. Det kanske är lite överdrivet ambitiöst för att bli kritiker, men så var det. Så jag blev forskare istället, men fortsatte att skriva mm. essäer, och artiklar och krönikor vid sidan om. Mm. Det har varit en, en väldigt bra skola. Och, och en dag får du det här berömda samtalet där du tror att det är en försäljare som ska lura på dig någonting. Så Du svarar kan jag tänka mig ganska trött och lite irriterat. Ja. telefonen. Vem var det som ringde? Ja, det var Peter Englund ja. som ringde eh, i mars 2013, då, en, kväll, en vanlig torsdagskväll. Eh, jag stod där och skar grönsaker. och skulle göra någon, ja, Jag var husmoder, så att säga, ja, som vanligt. Och då ringde du på telefonen och det stod ju dolt nummer så jag visste ju inte alls var det var. Jag var på vippen om inte att svara men så gjorde jag det ändå. Och då fick jag det här överraskande samtalet. Vill jag bli ledamot av Svenska Akademin? Du skrattar till dem med nu när du säger ja. Ja. Var det så att du bara tänkte att det här kan inte vara på riktigt eller? Eller var det någonting som du hade på känn att det skulle komma ett sånt som Nej, jag hade inte det på känn. Ja. Jag blev väldigt förvånad. Mm. Jag hade... Nej, det var, hade jag inte på känna. Och Den stol du sitter på har bland andra Selma Lagerlöf mm. suttit på. Mm. Eh, som ju är, måste vara verkligen historiens mm. eh, Sen så har er, Det är livet ut, och varje torsdag är uppbokad. Om jag förstår ja, rätt. Ja. Äter ni ärtsoppa fortfarande? Ja, flera gånger varje termin. Mm. En fantastisk eh, Ofta... Eh, F före får man ofta olika goda sillar, mm. sen ärtsoppa, eh, punsch och sedan fantastiska pannkakor. Mm. Fast det var ju faktiskt så att du också ångrade efter ett tag och ringde tillbaka ja. och sa att jag tror inte det här är mig. Vad var det du kände då? Jag var rädd att jag inte skulle räcka till. Mm. Att jag inte har de nödvändiga kvalifikationerna. Vad ja. mm. svarade Peter Englund? Han hade också ångrat sig, sa han inte det? Jo, men jag tror det. Har jag förstått det sen. Så att, eh, jag var inte den första. Ja, jag minns inte vad han sa. Men det lugnade Nä. mig. För samtidigt, är det, är ett, det är ett livslångt uppdrag Nä. och man lär sig också medan man mm. fortsätter.